Jag tror, alltså, det har aldrig någonsin sett ut så här i mina livet. Förstår ni? Hur man mår psykiskt. Herregud, alltså, herregud. Och där sitter du. Och köket. Vardagsrum. Det här måste vi ju fixa. Nu. Men ser ni? Balkongmöblerna är tillbaka! Det var väl cirka en vecka som jag hann ha här min nya balkong som jag var så nöjd med. Så jag fick ett brev att nu måste ni tömma. Men jag skulle fan bli förvånad om det någonsin gick i medvind, livet. Mina naglar är kaos. Alltså jag har så mycket utväxt så jag får panik. Och Michelle, hon ska ha barn. Och sen då, nu gick hon tidigare än planerat. Så nu, ja, panik råder. Jag vet inte varför jag ska fixa naglarna. Hjälp mig någon, säger jag bara. Fattar ni när man har en ny sambo liksom och så har jag utväxtnaglar? White trash. Alltså jag måste försöka fixa det här idag eller imorgon. Nu har jag skrivit, jag väntar och ser om någon kan svara mig. Men det verkar inte så. Och inte heller har mobilkillen skrivit till mig. Han har ju sagt att han beställt delar. Och det var en vecka sedan nu. Och så jag har fortfarande den här mobilen. Fattar ni, jag har en mobil som jag inte ens kan ringa med. Ingen hör mig när jag ringer här. Alltså jag kan inte gå någonstans utan att den där. Förlåt, nu börjar jag lite negativt här. Men det ska jag ändra på. För jag har nu levt sambolivet liksom. Och nu har det liksom gått, ja, det söndag, måndag, två dagar. Så hittills, inga dispyter eller diskussioner. Utan det har gått jättebra. Men alltså en grej, nu måste jag såhär börja duscha. Kan jag inte ha de här lila stora trosorna längre. Utan det är det, nu vill jag såhär vara lite fin. Sminka sig. Gud, det här kommer bli heltidsjobb alltså. Det blir mindre videos här på kanalen nu. Nej, men på tal om det, nu måste ju han vara med i videos. Han har ju inget val. Ska du vara i sambolivet? Ja, här filmas det liksom. Så kom det bli liksom. Jag måste ta vägget. Gud, hur det ser ut. Hur det ser ut. Oj. Okej, jag ska även äta ägget. Fan, alltså kan vi göra det så jävla gott. Men okej, det är tisdag idag. Och planerna är ju helt enkelt att få ordning i lägenheten. Min kille kan ju inte bo i en väska i hallen liksom. Så jag måste tömma garderoben. Rensa garderoben. Men, alltså det kliar så otroligt i det här ögat. Jag tror där! Jag har aldrig kliat så mycket någonsin alltså, i ett öga. Och han jobbar ju alltså på dagarna och undrar var han är liksom. Så jag tänkte nu att inför hans hemkomst så kan jag bara, nu har jag gjort plats till dig i garderoben! Så vi kör igång, extreme fucking cleaning. Alltså mina glasögon är jämnt så retail så jag ser typ ingenting. Gud vad varmt det är. Det är typ 25 grader, så liksom. Men det är lite provocerande att de säger bara, ta in allt. Och sen händer inget. Jobba då för fan, kar och jävlar. No stress, jag är dress. Ett uttryck som jag lärde mig av en av mina norska killar. Jag har faktiskt haft på. Och på tal om det, alltså han som gick lite väl hårt på. Alltså nu, jag vet inte vad jag vågar säga. Hans ex följde tydligen mig. Och hej! Så säg inte någonting till han vad jag har sagt på den här kanalen. Att han var galen och han hade konstig tunga. Säg inte det till han. Och sen så här, alltså jag vet inte om du är arg på mig. Men jag har inte ens, alltså jag vågade inte läsa meddelandet. Eller jag förstod inte så mycket. Och sen tänkte jag bara, men jag läste det där sen. Och sen har jag tappat bort ditt meddelande. Så hoppas jag inte ställde till det för er. Det var första och sista gången jag hänger ut en karl. Förutom nu. Nej, nej, inte har det hänt igen! Hon ska må dö! De har smält fast igen! Varför? Är den här på? Eller är det bara lite klibb? Ja, det var lite klibb. Sorry. Jag råkar förstöra plattan. Smälte fast plast. Nej, men nu har vi kommit fram till att jag ska inte hänga ut kablar. För det blir alltid en jobbig situation för mig. Nu tömmer vi liksom skin. Ska man eller ska man inte? Det är piller. Söndag. Oh. Jag har missats. Jag är stressad! Men jag tror att jag kommer arbeta mycket mer effektivt. Så här när jag vet bara, ja han kom hem och då ska jag vara klar. Annars har jag liksom så här, ja, jag kan sitta och redigera klockan 9 på kvällen och bara, fattar ni? Det kanske blir, alltså jag kanske blir en jättebättre person och gladare typ. Förmodligen. Ska man till psykologen på torsdag? I see you standing there, a soothing atmosphere. Smell of your aftershave, sweet blossom in the rain. You flip around your hair as if you're unaware, but you should know that I'm looking at you. You make me feel like I'm made. Nu måste jag ringa, så jag kan inte vänta längre på hur det går med naglarna. Jag hatar att ringa. För det är för att jag har så ful röst i telefon. Alltså, jag vet ju, i vanligtvis, min röst är inte bra i telefon. Ännu värre. Jag vet aldrig vad man ska säga i början, så man säger så här, hej, jag heter Sandra. Eller ska man bara säga hej? Inget svar. Okej, dags för toan. Och jag tror jag börjar med what's in my boyfriend's bag challenge. Nej, inte så här. What's in my boyfriend's necessaire? Nej, jag
vågar inte. Men den här vet jag. Är den här som luktar så gott? Beach look. Kevin Murphy. Gissa om jag ska ta den här. Men jag kan ju ta den där stående där liksom. Egentligen behöver jag ju rensa här i också. Alltså det ryms ingenting här. Syrorna kommer jag ju inte använda nu. Så jag skulle egentligen kunna ta vart rubbet blir det då. Ja, men fan, det är inte det viktigaste. Det är inte prio liksom. Utan det är bara prio att göra. Jag ser att inget ryms. Lite måste bort alltså. Slut. Ah, oh. Nej. Ställ in den igen. Men är jag helt. Och så är det 9 grejer samtidigt. Nu har vi i alla fall bestämt vad vi ska göra på midsommar, jag och min kille. Men nu måste jag säga, vet de att jag har en kille liksom? Vet Sara att jag har en kille som ska vara med i ett lag? De skrev att de håller på med laguppstyrning. Och sen första gången jag ska på en uppstyrd midsommar. Så jävla kul. Men jag är inte bra på lekar. Jag har alltid varit livrädd för lekar för att jag sug. Eller ska jag skriva till henne? Och det är nagelproblemet kvarstår. Hårstrån. Raka pungen här. Skoja. Mycket dålig stämning i hjärmet. Så? Alltså jag vet inte om man vågar hänga bort vinterjackan. Vinterskorna kan jag inte ta bort. Nu ska jag visa vad jag fick av mina polare i födelsedagspresent. Och så har jag skittrött, alltså jag hade inte sovit någonting. Jag var tvungen att powernappa liksom. Så jag tänkte jag kan göra det nu istället. Den här fick jag, den här fick jag av Julia och Alicia. Hur jävla cool. Frågan är varför jag ska ha den kanske bara i fönstret. För det är antingen så är det som en vas. Eller så kan man bara ha den bara som en ståtlig staty. Det här fönstret är ju fint, mycket snyggt. Småkjoller, jag hatar småkjoller. Åh, oh, säg inte om det. Fast fan, då blir det nära en annan puma. Sen fick jag de här örhängena. Alltså älskar. Redan använt. Och så fick jag det här halsbandet. Alltså älskar det också. Något så otroligt. Alltså så bara enkelt, snyggt, perfekt guldfärg. Och alltså helt, det är skimrande, ser ni? Ser jättelyxigt ut. Snyggt till allt. Och av Emma fick jag den här. Alltså hur snygg. Jag passar in här hur bra som helst. Spegel. Bricka. Emma tänkte att jag skulle ha den på köksbordet. Och jag bara, ja Emma. Emma är fan inredningsexpert. Så jag tror att det kommer bli skitbra. Jag måste få in lite mer snygga grejer i köket. För det är fortfarande den svaga punkten i hemmet liksom. Fast när det är fan gabondörrarna. Undrar om jag ska önska mig nya dörrar av min pappa. Jag tänkte att jag ska önska mig bidrag till reskassan. Men det kanske är bättre med dörrar. Vad är viktigare? Upplevelse i livet? Eller fixa en hyreslägenhet som man ändå inte, förhoppningsvis inte kommer att bo i hela livet. You tell me. Sista rummet innan vi kan börja rensningen. Det här gick ju fan över förväntan. Äntligen kan jag börja med det viktigaste. Göra plats till Morrisen. Och så här ser det ut. Alltså jag öppnar aldrig den här garderoben. Så jag gissar ju att det är mycket som inte behöver vara kvar liksom. Vad händer? Varför får en fast den här gärden? Men man ska aldrig säga aldrig. För alltså nu när vi rensade garderoben. Nej, för när vi rensade på balkongen. Då var det alltså typ såhär skinnshorts jag hittade. Skitsnygga. Köpte för 5 år sedan. Men den här kan jag kvar. Blus liksom. Får jag behöva. Var det nagel som skrev till mig? Eller? Tyvärr fullbokad. Vi kan höra av mig om jag ska få något återbud. Kukens kuk. Blus. Det är väl alltid bra att ha blus. Oj, ser ni något sånt? Hon var ju fan enda jag kunde tänka mig att gå till. Alltså den här ser ut som en svamp. Jag kommer ihåg att jag älskade den här när jag köpte den. Men jag tror faktiskt att jag bara har använt den en gång. Och det kan jag vara för att jag var med om en väldigt traumatisk upplevelse när jag hade på mig den här. En av de mest pinsamma ögonblicken i mitt fucking liv. You're gorgeous. But a lot of people go really down with that. With a peach color. Mm, so
Jag dör. Det här är så jävla hemskt att se. Oh, a little less because this is all you have to cover and it's, you have to layer and layer. So you're so young and beautiful. You can use a lot of makeup but you all don't need so much makeup. Loppis. Här är jag som fin. Men som sagt, jag använder ju inte här. Oj, här skulle man vara cool. Men den här är förstörd. Ja, loppis. Eller kast. Och den här har jag sparat i så många år. Alltså den här tyckte jag var så jävla cool när jag köpte den. Jag var faktiskt snygg, men alltså jag skulle aldrig ha på mig den här nu. Eller? Tänk om 80-talet in igen. Jag tror jag sparar den. Och den här använde jag faktiskt också bara en gång, tyvärr. Men det jag kommer ihåg exakt när jag hade den. Och vet inte, är det sjukt lite av mig att alltid komma ihåg vad jag har på mig? Jag tror det. Jag ska visa min outfit en för kvällen. Den här köpte jag idag när vi sprang på stan lite som hastigast. Och nu har jag funderat länge här. Vad ska jag ha på mig? Det slutade i detta. Och den här känns väldigt wild and crazy för att vara jag. Men det var ändå liksom love at first sight. Jag såg den och jag bara, vad ska jag ha? Kolla liksom. Det är typ orange-röd. Mönstrad och typ siden. Eller något. Det är som mönstrad i det svarta också, ser ni? Fattar ni vad jag menar? Och brallorna och skärpet köpte jag igår. Den här är jättesöt till exempel, men jag använder ju den. Alltså allt ryker. Nagel. Hej, det kan vi lösa nageltid. När passar det? Jag har en tid imorgon och på torsdag. Ska kolla tid och återkommer i EM. Det här var en annan tjej, hon såg jätteduktig ut. Men jag frågar mamma om för någon av bilen då. Gud vad länge sedan jag pratade med min mamma. Nej, är det så här det är att ha en kille? Nej, nu ringer jag min kille när jag pratar om det. Va? Hallå? Det är Sandris. Visst var det länge sedan vi talades vid? Ja, det är igen. Hallå? Hör du mig? Hör du mig nu? Nej, fan den här mobilen alltså. Men då undrar jag så här. Får jag låna bilen här om dagen? Här om de närmaste dagarna. Jag måste fixa naglarna, det är panik. Jag skrev nu som jag har ringt runt i hela jävla stan känns det. Poodle. Nu skrev hon kanske. Nej, nu har jag två stycken inbokade. Fuck. Ja, nu var det någon annan. Här. Loppis. Nu ringde någon. Hur många hyllor behöver du? Kan jag få ha kvar två? Alltså nu har jag typ råkat blanda ihop allt såhär. Råkat typ... Alltså den här är min favorittröja på vintern och den är nere i loppis. Så nu känns det som att vad fan som helst kan ha hänt. För att jag försöker göra två grejer samtidigt. Sådär ja! Välkommen Måns! Som det var någon som kommenterade. Det var en jättesnäll kommentar till Måns. Här är då. Wow! Alltså jag börjar må piss. Jag har spytt lite i min egen mun. Vad händer? Snart kommer killen hem. Och då, jag kan ju inte vara sjuk. Har jag blivit gravid så här snabbt liksom? Eller vad fan försiggår? Jag är matförgiftad. Det här är gubben. Och jag filmar igen. Nej, han kollade just dit. Så söt. Hej förresten. Det är en ny dag idag. Jag började må piss igår. Alltså jag mådde så jävla, jag tror aldrig jag mått så där jävla illa. Och jag bara, vad fan händer liksom? Och det gick aldrig över, det började ju typ så här. Ja men efter jag var klar med garderoben. Och jag undrar, kan jag äta något dåligt eller något? Jag måste ju typ ha gjort det. Visst fan är det jävla typ. Alltså killen, alltså när han flyttade in, han får verkligen se mina sämsta sidor direkt. Alltså jag var inte rolig att ha att göra med igår. Jag var inte en kul brud liksom. Så i morse var jag fan pigg. Jag var uppe jättetidigt för att jag fick tag i en nageltid igår. Så jag är fel fin nu. Klockan 8, en mil typ utanför stan. Så det var ju det. Jag drog iväg fort som fan, stressad var jag. Och hade såklart glömt minneskortet. Så därför säger jag hej till er nu. Nu har jag precis varit på naglarna, for hem och hämtade minneskortet. Jag tog liksom bara en nude. Passa till vad jag ska på midsommar, för det har jag inte bestämt. Och vet ni vart jag ska nu? Jag ska lämna in mobilen. Han smsade nämligen mig igår och skrev att delarna har kommit. Och jag var då så välkommen idag. Alltså det känns som att nu kanske livet börjar ordna till sig. Illamåendet är som bortblåst. Jag har fixat naglarna. Jag ska nu, alltså fattar ni om jag idag kommer att ha en fungerande mobil. Alltså jag kan inte ens förstå. Folk som går runt och har en typ fungerande mobil. Som man kan prata i telefon med. Jag kan inte ens föreställa mig det. Alltså det känns helt jävla fantastiskt. Men jag vågar fan inte hoppas att det här är dagen som det kommer att bli lagad. Eftersom att sist jag var hos han. Så var den inte lika trasig som den är nu. Och jag har inte liksom sagt till honom att vet du vad. Det har förvärrats ganska drastiskt. Utan det kommer han få se. Nu när jag kommer. Bara inte sin hissning. Nej. Eller gå blush 11 eller 12. Men
Hur länge kan det vara rött nu egentligen? Nej, men och nu när jag har bilen, då tänker jag passa på att få till bolag. Och alltså jag skulle behöva göra alla såna här midsommarinköp. Olaplex, alltså jag har varit utan Olaplex. Alltså jag har inte haft Olaplex en enda gång sedan jag var hos Marielle. Jag känner mig som världens sämsta människa. Hon brukar alltid berömma mig att jag är en så jävla bra kund. Jag gör allt så här by the book som man ska göra för att få bättre hår. Men nu har jag känt, det kanske är därför så här, allt börjar gå fel i mitt liv. Karma! Jag har inte gjort det jag ska när det kommer till att ta hand om mitt hår. Så jag ska se om det finns Olaplex att få tag i på stan. Jag skulle behöva en ny bodyblender, för jag har ju akne på min. Och jag skulle fan behöva en bikini. Alltså vi har ju bestämt nu midsommar. Och jag är faktiskt jättetaggad, även om det ser ut som att det inte ska vara så mycket bra väder. Men vi ska i alla fall vara i Lövlund. Jag har faktiskt ingen aning om vars det är. Alltså fattar ni att jag bodde i det här huset förut? Och jag mådde, det var min värsta tid i livet. Kan jag stå här verkligen? Rakt framför en dörr? Det tror inte jag. Fattar inte reglerna här. Okej, jag går in och lämnar bilen. Då ska jag fara min sommar. Vilket kärt återseende. Fattar om inte jag skulle förstöra min mobil så här ofta. Då hade jag aldrig fått träffa den här nya kompisen jag har lärt känna. Nej men okej, vi ska till Lövlund på midsommar. Där vi fick äran att bli inbjudna liksom till en fest. Och de verkar så här, alltså styrt upp det så jävla bra. Det vet jag, stång, det är grillat. Alltså vi behöver bara komma dit och leva livet liksom. De ska ordna med, ni vet, potatis och så. De styr lekar. En äkta midsommar, det känns, alltså jag har aldrig någonsin varit på en sån här planerad midsommar. Så det känns jättekul. Och just och så skrev de så här: ta med badkläder. Alltså jag har aldrig badat på en fest för att jag bara, åh. Alltså förut var jag så jävla töntig. Jag bara, sminket är lite förstört. Okej, jag hade jättefult smink då. Men vem bryr sig liksom. Men jag skulle ju alltså behöva en ny bikini. Jag har fan ingen. Det här är numret brorsan tar det. Men ingen bor Uppsala, Norge, bror. Är studenterna alla i Natown i staden. Jag förstår det bara här. Vi står ju på Tinder. Åh nej. Han tar alltid ja på mig på Tinder. Jag kollar bort. Vem är födelse brukar se gott sönda sig. Och jag ska också göra sådär som han. Bara mata förbi alla. Förr i jord. Stjärna långt innan jag var känd. Så jag gick och köpte Olaplex. Gick in på H&M bolaget. Det var det liksom. Och sen har jag varit hemma och redigera klart videon som ska upp imorgon. Och nu är jag äntligen klar. Klockan är 4. Jag undrar när killen kommer. Och jag känner mig fortfarande inte bekväm att filma inför honom. Där har vi ett problem i vårt förhållande. Och problem nummer 2. Alltså det jag såg mest. Alltså det jag var mest rädd när jag tänkte att leva samboliv. Hur fan ska jag busa mig? Alltså ni ser ju. Jag börjar bli grå lila nu igen. Och jag måste busa mig idag. Och när jag busar mig i sängen. Alltså då är det ju bus i hela lakarna. Och hur ska det bli om den karl är bredvid? Alltså det kommer bli bus på karl liksom. Hur gör alla andra? Ni måste berätta för mig. Men jag hittade i alla fall en bikinitrosa. Det stannade direkt där. Men den var väl jättesöt tyckte jag. Det är liksom zebra med volang. Men alltså den är som inte vit så det blir jättesvårt att hitta en matchande överdel. Det fanns ju en matchande överdel men den satt inte bra på mig, jag lovar. Så, ja vet du. Och så köpte jag faktiskt ett par mjukisshorts som man kan ha i hemmet. Och som har satt jävligt snyggt. Från H&M Tant där uppe. Ja, det kanske bara är där uppe i den här stan. Men ni vet, så här kontorstantavdelningen. Vad de har på. Passa på att köpa lite nya trosor på ren. Som sagt, sambolivet. Måste man ha snygga trosor. Gögonbryns färg. Det var det jag köpte. Och vet ni vad? Nu ringde ju mobilkillen och sa så här: jag har hittat nytt fel på din mobil. Alltså är det typ klet på kameran? Det känns som att jag sitter i ett suddis. Han sa att batteriet har expanderat och att det är därför skärmen är trasig. Och att det är därför den känns som kompakt. Jag bara, ja, it all comes clear. Nej, jag har inte känt något sånt med. Det kändes jävligt. Alltså nu fick jag igen, kanske bara för att jag är van, jag har Fannys gamla sexa. Men det kändes jävligt tung. Jag bara, och sa att det är därför jag tappar den. Den har fan vägit 2 kilo. Den sådana viktigt kan palla inte jag. Men nu tänkte jag faktiskt hemma ut på promis. Så jävla bra dag det här var det. Jämfört med igår liksom. Alltså jag kommer inte ens ihåg vad jag har sagt i den här videon. För att jag mådde skitdåligt igår. Men idag, ikväll då, så tänker vi att då ska väl Måns packa in sig i garderoben. För nu, alltså det är kaos här, konstant. Och de har fortfarande inte börjat i garderoben. Nej, börja med förrådet. Jag hatar exakt alla på det här fucking bygget. Fattar ni, jag kunde ha haft balkong måndag, tisdag, onsdag. Jag ska gå på promis. Och så får vi se vad jag och Morrison gör ikväll. Jag måste ju busa mig ikväll. Jag får väl ha ett prat med han. Du måste vi diskutera det här.
måste berätta för dig, Måns, att jag brukar använda något som kallas bus. Och då måste hålla det långt borta från mig. För ingen förstör min bus. Och nu ser jag att de har ändrat på midsommar till 24 grader och sol. Alltså, det är så jävla kul. Jag är så taggad. Och nästa vecka är det stadsfesten. Kommer ni ihåg vad det är? Det är ju nu sån här stadsfest här i stan. Och då är det karuseller och alkohol blandat. Så det är kul. Så då måste man festa 2 dagar i rad. Nu sitter jag här vid min dator och jag ska ladda upp en video. Så där är jag klar för avfärd. Det var den här jumpsuiten jag skulle gå och hämta ut. Den här från Ivy Revel, ni vet, Kinsas märke. Men nu måste jag dra. Plus att det är stadsfesten, som jag sa i min förra vlogg. Och jag vet inte, jag kanske ska berätta vad det är. Alltså, det är fest i staden. Det här blir min outfit. Det är den här kolottbyxan som jag visar från Chiquelle. För alltså, den är så festlig och speciell. Ska du på stadsfesten? Kolla. Vad är det där? 4 dagar? Jajamän. Snyggt mått, skojar bara henne. Okej, här har vi då festivaloutfit nummer 1. Väldigt basic. Det är liksom en onsdag, det är mulet, det är stadsfesten, det är lika med det bönder i princip. Bönder och fordonare. Läget själv. Vi gör det ikväll. Oh my god, what the fuck? What the fuck is going on? En annan gång, men alltså jag är så jävla taggad. Okej, nu går jag. Tillbaka hemmet, tag en dusch. Och nu ska jag snart komma hem. Borta länge idag liksom. Och han föreslog lasagne till middag. Och jag sa det att, okej. Okay. Och så kan min jävla ytorhet försvinna. Det värsta runt munparti. Jag vill inte ha min ketchupen. För du vill inte det? Och då för att jag sa att det var bara barn som har det. Och då kommer han lossa igen. Ja, det är inte jävla mycket. Fan, nu missar vi igen. Ja, vi måste börja. Middagen är serverad. Sexiga. Vill du visa den nu? Va? Nej. Så vi måste ju se i senaste avsnittet då. Det är nu. Nej, inte heller. Men kom då sist, då fick ju hon en ny sån där tjej som hon skulle följa med vid grinden. Nu får man se vad som händer med hon. Nej men gud, hur kunde jag lägga den där? Men gud, så bra det går för Sandris att filma bredvid sin nya sambo.
Nej men, alltså egentligen det hände ju inte så mycket mer på den här dagen liksom. Vi åt middag och som ni kan se, vi ändrade från lasagne till köttfärssås. Och sen, ja sen var det typ läggdags. Ja, det vet jag fan hur den här videon blev. Alltså jag kan ju säga att det inte är en av mina starkaste. Men vardagslivet är inte alltid så spännande. Men nu har vi i alla fall ordning i lägenheten. Och jag och min nya sambo kan påbörja vårt gemensamma liv. Hoppas det går bra. Vi ses då snart i en ny video. Hej då!